God kväll. Jag tänkte prata om den globala uppvärmningen. Eller som han sa, generaldirektören för FN, han sa den globala kokningen. Så. Jag ska prata svenska. Jag gillar verkligen att prata svenska. Varje dag gör jag videor på engelska. Så när jag pratar svenska kan jag slappna av på ett helt annat sätt. Och så har vi så sköna ord som förbannat eller knasboll eller jävlar är ett bra ord. Massor av schyssta svenska ord, eller hur? Så det kommer bli mer video på svenska nu under ett tag i alla fall. Det är jag säker på. Så klimatet, globala uppvärmningen. Idag så var jag och min flickvän och käkade lunch i en liten stad. Vi har en liten stad här. Ungefär 15 minuter från där vi bor. Och på vägen hem så såg vi vindsnurror. Vi har vindsnurror här uppe på ett berg. Jag tror att det är 7 eller kanske 8 stycken som står där. Och hon sa, min flickvän, hon sa, kolla vindsnurrorna. Det blåste utav helvete idag. Vindsnurrorna står still. Och alla stod still utom en. En snurrade av de där. Jag tror att det är 7 stycken som står där. Och så snackade vi om det där. Och jag sa, jag blir bara irriterad på vindsnurror nu för tiden. Tidigare så tyckte jag det var bra. Jag brydde mig inte speciellt om det. Men nu är jag bara sur när jag ser vindsnurror. De är fula. Och de dödar fåglar. Det gör mig förbannad. Rovfåglar. Alla möjliga fåglar som dör. På grund av de där snurrorna. Och så står de still. Så många av dem. Ja, jag är bara sur. Jag läste det här. Mercedes-Benz. Du vet, de som gör bilar. De sa, de hade lovat det här, att till 2030 så skulle de bara sälja elbilar. Det var ett löfte från den biltillverkaren. Men nu säger de nej, vi skiter i det. Vi kommer att fortsätta med bensin- och dieselbilar. Intressant. När det här snacket om den globala uppvärmningen började, jag minns det väldigt väl. Jag minns, framförallt så minns jag Al Gore. När han fick fredspriset för den här filmen. Och jag reagerade direkt på det. Jag tyckte det var jävligt skumt alltihopa. Till exempel den här statistiken de visade. Hockeyklubban kallades den, eller hur? Den gick rakt så här, temperaturen rakt, och sen stack den iväg som en hockeyklubba. Och jag reagerade på den därför att jag visste någonting om vikingatiden. Ganska mycket. Jag har läst mycket om vikingarna och sådär. Jag visste att det var varmare här då. Och det syntes inte på den här kurvan. Jag tänkte det var så mycket varmare här i Norden. Så det borde ju vara lika mycket varmare överallt, tänkte jag. Jag är ingen expert förstås. Men jag vet att jag reagerade på det där. Tänkte det är någonting mysko med det här. Och jag tänkte på solen. Solen måste ha någonting med det att göra, tänkte jag. Jag vet att det händer grejer på solen och att relationen mellan solen och jorden borde påverka temperaturen. Och vad som händer. Så det var det. Jag köpte aldrig det där med globala uppvärmningen. Jag tror att majoriteten av svenskarna gjorde det. De köpte det där. Jag vet inte hur många som faktiskt köpte det. Men jag gjorde det inte i alla fall. Jag vet att jag fick ta mycket skit för det. Jag pratade med folk om det. Det var någon som frågade så här. Du tror inte på det där? Nej, jag gör inte det. Ha ha ha. Det var liksom ett skämt. Alla skulle tro på det. Eller hur? Men jag gjorde inte det. Så jag såg ingen oro. Och när Greta kom så tänkte jag, vad håller hon på med? Vad är det här? Liksom. Så var det för mig. Och sen senare så började jag kolla upp det här och fick reda på mer.
bland annat det här som jag fick reda på, att för 55 000 år sedan, bara 55 000 år sedan, så var det mycket, mycket varmare här på jorden. Och det där är konstaterat och dokumenterat. De har tagit upp sådana iskärnor på Antarktis. Och där ser de, exakt. Så att, varför pratar de inte om det? Eller hur förklarar de det? Skulle man ju vilja veta. Men det verkar som de bara skiter i det. Att det var mycket varmare då. Man ser ju ofta när de pratar om statistiker och visar statistiker att det är oftast ganska sent. De går inte tillbaka särskilt långt. Så att, som sagt, jag är ingen expert på det här, men jag köper inte. Och när den här generaldirektören pratar om global kokning då. En annan grej som jag har reagerat på, det är de här skogsbränderna. Jag vet, jag pratade om min farsa om det här. Jag pratade med honom. Och min far, han är uppväxt på en bondgård. Och han har skött det här med eld och ved och allt möjligt. Och kommer ni ihåg det de sa? Det var ett tag sedan, så var det någon som påstod att jo, de här skogsbränderna, de orsakas av klimatförändringarna. Det säger de ju fortfarande. Så hur funkar det, tänker jag? Jo, då var det någon som påstod att trä själv antänder när den uppnår, när vi får en viss temperatur. Jag kommer inte ihåg om det var 45 grader eller något sådär. Så skulle trä själv antända. Jösses. Jag har ju kamin här. Jag vet ju hur det funkar med eld och ved och trä. Det finns inte en chans att du ska få eld på en vedpinne bara genom att öka temperaturen till 45 grader. Det händer bara inte. Jag pratade med min far om det där, och han har ju köpt det där med klimatförändringen och allt, hela narrativet har han köpt, min farsa. Då pratade jag med honom om det och frågade, men du har ju eldat. Du vet ju vad som krävs för att det ska ta eld. Ja, du vet. Jo, men det är nog så ändå, du vet. Självantänder. Så det där har jag tänkt på en hel del. En annan grej som jag hörde, det var någon som berättade det här för mig. Han sa att i Florida så lånar ju banker ut pengar till tomter fortfarande. Och du vet, här i Sverige så är det ju strandtomter. De är mycket, mycket dyrare. Det borde egentligen vara så att bankerna säger nej. Eller hur? Någon som vill köpa en strandtomt och låna pengar, så säger banken nej, nej, nej. Det går inte. Jag vet inte det. Den här tomten kommer att vara värdelös om ett antal år. Den kommer att stå under vatten. Det finns inte en chans att du kan låna pengar till den här tomten. Om du ska köpa en tomt, köp en tomt uppe i bergen. Då kan du få låna. Det där hör man ju aldrig, eller hur? Och Florida. Det är så platt och så lågt, allting. Och ändå så får folk lån när de köper tomter där. Naturligtvis vet de att det är skitsnack det här. Om det pratas om olika nivåer av vattenhöjning. 3 meter är, tror jag, det lägsta. Sen den minsta faran. 20 meter har jag hört. Ja, det kommer stiga med 20 meter. Men bara 3 meter skulle ju totalt dränka typ Florida. Det skulle bara försvinna. Men de vet ju att det här är skitsnack förstås. Stor bluff. Jag undrar hur många svenskar som fortfarande går på det här. Ingen aning. Det skulle förvåna mig om det är så många som köper det här med den globala uppvärmningen fortfarande. Efter den här vintern då, till exempel. Kall vinter. Massor av snö. Hur många, vad tror du? Är det 30% som fortfarande är oroliga för det här med klimatförändringarna? Av svenskarna, menar jag. Ja, jag vet inte.
Jag hoppas att det är få, men jag tror inte det. Tyvärr. Svenskar är ganska godtrogna. De köper det mesta som kommer från SVT och TV4. Ja, det är sanningen som kommer här. Okej, det var allt. Ha en bra kväll. Hej då.